Hur många av er har varit på en bondgård och träffat alla djuren där? Det finns nog många i klassen som inte har gjort det. Och nu för tiden finns det gårdar utan några djur alls. Men sånt här kan man ändå ofta få se ute på landet. En stor flock av boskap som betar. Solen skiner och gräset är grönt och saftigt. Ser det inte trevligt ut? Nu går vi fram till stängslet och hälsar på. God dag, ko. Fast det är vi i Skåne eller Blekinge eller Halland, då ser kossan troligen ut så här. Det finns alltså flera slags kor. En del har man för mjölkens skull, andra för köttets. Den här kalven är bara några veckor gammal. Om ett par månader är hon en ung kviga. Vad ska det bli av henne när hon blir stor? Det beror på det. För visst finns det kor som får gå ute på bete. Men det finns många kor som du aldrig ser, eftersom de aldrig släpps ut. Många mjölkkor hålls bundna på det här sättet. I hela sitt liv får de stå i sina små bås i en stor ladugård tillsammans med 50 eller 100 andra kor. En mjölkko måste mjölkas 2 gånger om dagen, morgon och kväll. Har man bara 1 eller 2 kor kan man mjölka dem för hand. Du kramar spenarna på kons juver och mjölken strilar ner i spannen. När mjölkningen är klar blir det kanske en skvätt över till laggårdskatterna. De fångar råttor och möss som det brukar finnas gott om på lantgårdarna. Men har man många kor, då maskinmjölkar man dem. Mjölken sugs ut ur spenarna och pumpas sedan i rör till en behållare. Där kyls den varma mjölken ner. Sedan kommer en bil och hämtar mjölken till mejeriet. En del av mjölken och grädden hälls i paket och hamnar på ditt frukostbord. Men mycket av mjölken blir till smör och ost. Osten lagras så att den ska smaka bra. Förr i tiden gjorde man själv både smör och ost ute i gårdarna. Men det har man slutat med. Biffkor har man inte för mjölkens skull, utan för köttets. Många av dem är förresten inte alls kor eller kvigor, utan tjurkalvar. Så länge de lever har biffdjuren det bra, för de får vara utomhus. Men det här är slutet på sagan. Först slakteriet och sen köttdisken i snabbköpet. Förr i tiden var det nödvändigt för en bonde att ha häst. Det var bara de allra fattigaste som inte hade någon. Rika storbönder hade flera stycken. Hästen drog plogen och slåttermaskinen. Den drog gödselkärran på åkern och finvagnen när familjen for in till stan för att handla. En bra häst var inte bara ett husdjur. Den var en kamrat i arbetet. Men traktorn är både starkare och snabbare än en häst. Därför är det numera traktorer som drar maskiner ute på åkrarna. Ett tag såg det ut som om hästen skulle försvinna alldeles. Men så blev det nu inte. Man kan fortfarande se hästar på bete ute i hagarna. Men det är inte arbetshästar längre, utan nöjeshästar, ridhästar. Traktorn är nog bra, men någon kamrat blir den aldrig. Och om man ändå har plats i stallet så kan man ju ha råd att ha en häst för nöjes skull. Djuren på gården behöver foder att äta under vintern när gräset inte växer. Det är därför man odlar hö på lantgårdar med djur. Här hängs höet upp till tork på en härsa. Förr fick hästen hjälpa till med att skaffa sitt eget vinterfoder. Den drog både hästräfsan och höskrindan. Nu gör traktorn det arbetet också.
Nu ska vi hälsa på grisarna borta i svingården. Helst skulle nog grisen vilja springa omkring i skogen och böka jorden efter ollon. Men sånt går inte för sig numera. Och det finns grisar som inte ens har en svingård att sola sig i. De bor i stora fläskfabriker. Där står de instängda i trånga kättar för att ta så lite plats som möjligt. Ibland trängs de så att de biter svansen av varandra av ren nervositet. Och så det luktar sen. Så ser det här trevligare ut. Suggarna har fått en kull smågrisar. Hur många är de? Räkna dem. Griskultingarnas pappa kallas Galt. Men han får inte vara med på bilden. Han tycker inte om småbarn. Du är en riktig smutsgris, brukar man säga. Eller, du bär dig åt som ett svin. Är det verkligen så att grisar älskar att smutsa ner sig? Nej, egentligen inte. Men grisen har ingen tjock päls som skyddar skinnet på den. Därför måste den rulla sig i gyttja och lera. För annars skulle insekter sticka den och solstrålarna skulle sveda den. Det skulle du också vara tvungen att göra ifall du gick omkring utan kläder. Får grisen en chans att hålla sig ren och fin så trivs den bäst med det. Då blir den en nöjd och glad gris. Egentligen hör det väl till med höns också på en riktig lantgård. Den här hönan ser misstänksam ut. Hon undrar nog om vi vill hennes kycklingar något illa. Det finns höns av flera olika sorter. Det här är av ett slag som kallas Rhode Island. Får du någon gång ett ägg med brunt skal så vet du att det kommer från en sån höna. Och här har vi några vit leghorn. Närmast oss ser vi tuppen. Han har en stor röd kam och stiliga stjärtfjädrar. Han ser mycket stolt ut. Men så är han också van att bli beundrad av alla hönorna. På många ställen kan man få se hönsen gå fritt omkring på det här sättet. De letar efter utspilt säd och gröna strån och blad att äta. Men det finns också stora hönserier. Där kläcks kycklingarna i äggkläckningsmaskiner. Och sedan får de växa upp och leva i såna här burar. I det här hönseriet har man värphöns som lägger ägg. I andra har man broilers som man föder upp för köttets skull. Sådana som ligger inslagna i plast i kyldisken. Husdjur med fjädrar på kallas fjäderfä. Och det finns fler slags fjäderfä än bara höns. Det här är kalkoner. De uppföder man för köttets skull. Har du ätit kalkon någon gång? Kalkoner är stora och starka fåglar och de har ett ilsket humör. Retar de inte? I södra Sverige är det ganska vanligt att man har gäss. De ska ha vatten att simma och bada i om de ska trivas riktigt bra. Tamgäss är för det mesta alldeles vita. Vildgäss däremot är brunspräckliga, som du kanske vet. Och här är ett slags husdjur som du kanske inte brukar tänka på. De har varken två eller fyra ben, utan sex stycken. De har vingar på ryggen, och ändå är de inte fjäderfä. Alldeles riktigt, bin. Bin har man inte bara för honungens skull. De sprider frömjöl från blomma till blomma. På så sätt hjälper de klöver och lucern att sätta frö. Nu har vi hälsat på alla djuren på gården, från de allra största till de allra minsta. Och en dag kan du kanske få komma och hälsa på i en riktig lantgård.
då känner du igen djuren där. Och då vet du också varför de finns där.